Hej och välkomna till en ny video. Det är David Mans lilla Vera här. Ja, hon vill inte sitta här med oss, men om det här i alla fall. Och idag har vi tänkt att göra lite musicals med Vera. Ja, kom då Vera. Kom då. Spring inte. Kan du vinka? Kan, hej hej. Hej hej. Kan ni göra det? Nej. Hon har följt upp mamma. Så vi ska försöka göra musicals med henne. Det kan vara lite svårt för hon är ganska så här vild och... Hon ska springa runt i massa annat, men... Hon kan inte sitta still som ni kanske ser. Inte marshmallowsen. Jo, ta en. Vi ska göra musicals med dig då. Mm. Som jag sa. Och ska vi visa vilka låtar vi ska göra? Ja, varför har vi telefonen då? Kom igen nu. Det här då. Så här ska vi. Det vi ska göra. Ja, och så ska vi göra den här. Och så den här. Kan du dansa, Vera? Vill du dansa? Har du en till marshmallow? Nej, jag tror det är samma. Ja, men de vi ska göra. Och vi kan vi börja med? Vi ska göra en när vi typ står upp allihopa. Ja. Och en när vi sitter i färgsängen. Yes. Kan dansa, kan dansa? Hoppa lite. Bra, Vera! Det är så kul. Okej, men ska vi sätta igång då? Är du redo? Mm. Är du redo, Vera? Amazing, Vera! Alltså, det här är så svårt. Ni kan inte förstå hur svårt det här är. Sitta här, Vera. Så har vi det mysigt. Sitta här och mysigt. Hur var det? Så uppe i fysen. Jag tror inte vi gör om vi sitter här. Nej. Vi bara kör, vi bara kör. Okay. Vi bara kör. Okej, okay, ta skapar Vera så glad ut. Kan kikla lite i. Och så kikla närmare. Nej. Vera kan inte vara med. Vill du ta med Vera? Sätt ett på de marshmallow. Som är jättehårda. Hallå. Kanske inte vad som ska ta. Ta en liten bit då. Här Vera. Så ser jag lite i kameran. Okej, vi kör igen. Vi har hårt en marshmallow så kanske lugn. Okej, så kör nu och jättelugn. Nu sitter hon här och är glad. Okej. Nej, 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 nej. Det här är omöjligt hörni. Om du bara står på. Hoppa du Vera, hoppa, hoppa, hoppa. Okej, det gick väl okej. Bra Vera! Bravo! Ligger på min dator och bara hej. Ja, men vi tar nästa musical. Okej, vi ska testa en gång till när vi står upp med Vera. Hon kanske kan snurra eller hoppa något. I slow så att det går fort. Vi testar och ser hur det går. Någon sprang iväg. Vera! Kan jag slå på? Nej. Ta den här också! Hoppa! Kan du dansa? Ja, dans! Nej! Hon bara sprang iväg! Jag måste titta. Ja, okej. Okay, ska vi se, ska vi snurra då? Ta den ner, ta ner den så kan. Okej, vi testar en gång till. Det där var bra. Vi snurrar och sen var jag lite snurrig. Bra, Mats. Du var jätteduktig, Vera. Jätteduktig. Vad snurrar vi? You're hearing rumors about me and you can't stomach the thought of someone touching my body when you're so close to my heart. I won't deny what they're saying because most of it is true, but it was all before. Vad duktig du har, Vera! Fast nu är det Vera borta. Vera! Hej! Vad håller du på mitt rum? Hämta lite biblar. Duktig du är. Vill du läsa lite grann? Nej. Är det en bra idé? Det tror jag inte, Vera. Alltså, kolla på henne. Oj, hon springer över trappen. Men gud! Nej, nej, nej. Men sluta! Nu kommer jag med, nu kommer jag. Hon verkligen springer på trappen. Ska du gå upp? Hej
Det var för jättesvårt att jag minns ska levera. Alltså hon bara är överallt hela tiden och kan inte sitta still. Mm. Så det, alltså den blev bra ändå. Ja, tycker jag. Ja, men tack så mycket för att du kollade. Hoppas att videon var bra. Så syns vi i nästa. Hej då.